aldrig mer att vistas på den scenen. Kan du berätta för dem som inte såg det? Jag såg ju det och förstår ju mycket väl varför du aldrig kommer gå upp. Jag stod med de här dårarna och hade mitt livs värsta upplevelse någonsin. Amanda såg det också. Ja. Det var inte kul. Jo, men det var gulligt. Ja. Jag är inte född att stå på en scen och DJ-battlen. Nu ska du bara titta alltså? Ja, nu ska jag dricka och titta. Du drack ingenting förra gången? Jo, jag var tvungen. Alltså, herregud, stå där. Nej, det var ju, alltså, jag var ju kanonpackad. Men nu så kommer ju mina tillbaka. Det är som ett trauma för mig. Så att jag måste nu dricka igen, tror jag. Ha en trevlig kväll. Tack, detsamma.